Ja, en fråga som kommit. Varför är jag så osäker? Om jag lyssnar på dig eller om jag har träffat och sen har vi pratat och så känns det positivt, det känns bra. Det känns som jag tar ett steg åt något håll. Men varför känner jag mig så osäker? Därför att en garanterad väg, en garanterad känsla som händer i en utveckling av någonting överhuvudtaget. Det spelar ingen roll om det är produktutveckling eller personlig utveckling i oss själva. Så är en garanterad upplevelse på vägen är osäkerhet. När du känner dig helt säker, ja, alltså egot kan ofta känna sig väldigt säker. Egot känner sig ofta väldigt säker. Det där vet jag. Det är, för att egot frågasätter sig inte så värst. Men vetenskap frågasätter sig alltid. Det är liksom det som det går ut på. Det, ska vi, om vi vill någonting, om vi vill gå någonstans, om vi vill komma någonstans, om vi vill lära känna oss själva, som jag menar är en bra, det är liksom personlig utveckling. Förklarat så, liksom, att lära känna dig själv, det är det som är din personliga utveckling. Då måste vi gå igenom den upplevelsen av att inte stå stadigt, att stå på gungig mark, att vara väldigt osäker, att känna tvivel. Att nyfikenhet för all del, men också tvivel. Tvivel, osäkerhet, obehag. Dessa känslor, det är ju ingen fara med dem, utan det är ju snarare ett bevis på att någonting händer, någonting rör sig, någonting förändras. Vi kommer gå in och ur säkerheten. Säkerhet, ja, men jag känner det här, känner jag starkt det här. Det här känns tryggt, det här känns hemma. Och vänta ett tag. Nu vet jag inte. Nu vet jag inte igen, nu känner jag mig så där osäkerhet. Så att sådana här upplevelser, säkerheten och osäkerheten, de kommer finnas där. Det är inte så att när du, ja, men jag upplever mig själv väldigt starkt och jag förstår vem jag är, eller snarare vad jag är. Ja visst, visst kommer du göra det. Visst gör du det emellanåt, men ibland gör du ju inte det. Och det är det som är, när vi är på väg, så ingenting är spikrakt och ingenting är helt säkert. Utan osäkerheten, tvivlet, att inte veta, men ändå gå. Jag vet inte, men jag tar ett steg ändå. Det ingår, det ingår, det ingår i livet. Du är på rätt väg. Det är lugnt, du är på rätt väg. Känner du tveksamhet, lite otrygghet, och du känner dig som marken under dig inte är så stabil, ja. Du är på väg. Det rör sig. Det händer något. Du är på rätt väg. Alltid. Jag lovar. All kärlek.
för dig.